Grynet är tillbaks. Men den här gången är hon faktiskt ute på vift. Hallå, i mitt program på fredag, då kan ni se hur det var när jag var i Grekland. Och så är jag värsta så här unplugged konsert med coola artister. Och så är det musikvideos. Och så är det skitmycket jag. Det går inte att missa.